är vi på fotoshooten hemma hos Jakob. Säg hej Jakob. Spelar inte in. Tja Marcus. Vad fan, jo. Jag tryckte på. Här är våran modell. Just nu. Ja, tills Andreas sparkar mig. Ja. Ja, så att nej, det ska jag inte. Jo. Lukt mig. Sådär, och så lite förtvivlade ögon och lite såhär. Oh. Alltså, Andreas, din röst. Ja. Så men jag bor där uppe alltså. Från... Försök att komprimera dig lite, ihop lite mer med det här. Du ska inte ta så lite. Det är ganska bra, lite mer upp med ena benet eller någonting. Nej, inte sådär, du har inget. Lite sådär. Alltså, vänta nu, ska jag ramla eller ska jag sitta i en klump? Nej, men du har precis ramlat. Sådär, så kan vi vrida den här så blir det ingen skugga. Spänn Marcus! Ja, vrid den lite där och så ner precis här. Nu då. Men... Ta på plasten. Så... Ta på glödlampan Robin, den är kall. Ja, just det. Alltså, du är som en mes. Jag mår skitvarm. Mes. Alltså jag vill inte vara ett stående skämt längre. Nej, du kan bara titta. Vänta. Vadå? Dra en. Hej, nu ska jag berätta en saga om en liten gullig som är 14 år. Säkert alla vackrast på jorden om tappar alla partyn när hon brukar smyga ut och supa. Och alltså jag vill bara känna såhär som faller. Vill man det? Snart är det dags att dra ut på en fest. Smiter ut bakvägen. Det är ju bäst så man inte blir sedd. Min pappa dödar mig. Thank you. Det var bra, Jakob.